Another SMW traction elevator is ready. Those two elevators will be run together this summer, and then they will replace the other one. Vi flyttar den här sen hit nu. Nej, det är två heatcamp-nappar. Men de kör i gruppen då, va? Ja, ja. Dörrarna stängs. The official called this voice. Den här lägen har gått sönder igår också, eller i onsdags. Det är nog delar som inte kunde användas. Lite gamla isarna. Sömna förklart bland annat, den är ju gamla. Ja. Broken. Kommer man att trasa för alltid när nu det kommer den? Någon har sagt att de skulle köra tillsammans över sommar. Har han den här snälla mannen sagt. Vilken är den snälla? Han som visade oss maskinrum på Järnet. Finns det en Subaru eller? Nej. Jag tror inte de är. Han jobbade med den här hissen och jag stött på honom. Då sa han det. Men här är det maskinrum, vad säger jag? Det är maskinrum. Har du varit uppe då? Nej, jag önskar att du kunde. Varför kunde du inte då för då? Jag vågade inte fråga. Jag vet, jag är en riktig chicken. Du frågar på Järnet. Står där? Nej, då blir jag bjuden på det. Dörrarna stängs. Nej, så står på plan. Där kan man ju ta bort. Gatuplan. Man kan lura folk. Kanske jag ska få det. Och sen ska vi trycka upp den och åka ner igen. That's it.